Hej alla ni hjältar som kommer vara med och springa skolloppet. Ni ska springa tillsammans med tusentals andra barn samma dag. Och ni är hjältar för att just ni kommer hjälpa att förändra livet för många andra barn den dagen. Ja, en jätteviktig dag. Ni som springer skolloppet kommer att samla in pengar till svårt sjuka barn. Varje år drabbas tusentals svenska barn av någon form av hjärnsjukdom eller hjärnskada. Ibland så svåra att livet inte går att rädda. Dessutom lider allt fler unga av psykisk ohälsa. Att må psykiskt dåligt kan innebära allt från att känna stark oro, sorg, rädsla och att inte vilja gå till skolan. Pengarna går till forskning om barnhjärnan så att fler barn kan leva ett friskare liv. Skolloppet hålls av Team Rynkeby Godmorgon och det är en del av ett välgörenhetsprojekt där en grupp engagerade människor varje år cyklar till Paris på sina gula cyklar med sina gula tröjor. De samlar in flera miljoner kronor till svårt sjuka barn. I år springer vi tillsammans skolloppet för Barnhjärnfonden. Barnhjärnfonden samlar in pengar till forskning om barnhjärnan och ökar kunskapen om vad det innebär när hjärnan inte mår bra. Barnhjärnfonden vill hjälpa alla barn och unga som kämpar mot svåra sjukdomar, skador eller funktionsnedsättningar i hjärnan att få ett bättre liv. Jag heter Patricia och är 16 år. Alltså så länge jag kan minnas har jag liksom haft så här väldigt mycket tankar om mig själv. Men sen när jag var 13 så då bestämde jag mig för att äta mycket mindre. Efter det så var det bara liksom sämre och sämre. Så jag fick mer ångest och mer tankar och allt gick liksom bara neråt. De tankar som jag tänkte mest, det var nog alltså allt som jag gjorde fel. Och att allt var dåligt och jag aldrig räckte till eller var tillräcklig och så. Jag gick på BUP. Och då fick jag först samtalskontakt. Och sen så gick jag på matstöd. Så fick jag gå dit och äta. Jag tycker det är jätteviktigt att Barnhjärnfonden finns. För det är jätteviktigt så här att det finns mera forskning och så. Och så att förståelsen kan ökas. Jag heter Mattias och jag är 20 år gammal. Min psykisk ohälsa visar sig i att jag kan känna mig trött, energilös. Mina favoritsysselsättningar, att sjunga, att dansa, spela spel, träffa mina kompisar. Det betydde inget helt plötsligt. Jag sökte hjälp under min gymnasietid och då så fick jag hjälp med min ångest och min depression. Jag fick ADHD-diagnosen i maj förra året. Jag var väldigt glad och lättad för jag har märkt av att jag har ett annat sätt att tänka på jämfört med mina klasskamrater. Idag som är helt underbart. Jag har hittat min väg att kunna må bra dagligen. Jag och Mattias fick till slut hjälp och kunde komma tillbaka till livet. Men det är alldeles för många barn och unga som fortfarande lider av psykisk ohälsa. Tillsammans kan vi göra skillnad för dem. Men hur funkar det då? Att samla in pengar? Jo, som alla stora idrottare så skaffar du sponsorer som hjälper dig. Det är enkelt. Du springer och de skänker pengar. Låter ju toppen. Du får en sponsorsedel där du fyller i dina sponsorer. Det kan vara mamma och pappa, grannen, en släkting eller någon annan som du känner. Så om Patricia vill sponsra mig med 2 kronor per varv och jag springer 4 varv så blir det 8 kronor till Barnhjärnfonden. Tack för att ni är med och gör en hjälteinsats på skolloppet. Genom att samla in pengar till Barnhjärnfondens arbete så kan vi tillsammans ge fler barn och unga livet tillbaka. Stort lycka till!